Välkomna! Idag ska vi bestämma halveringstiden hos ett radioaktivt ämne. Och för det behöver vi en detektor som kan mäta radioaktivitet eller mer specifikt kan mäta strålningen från det radioaktiva ämnet. Vi behöver det radioaktiva ämnet självt. Och som ni hör, det är radioaktivt. Vi kan mäta strålningen från det. Hur gör man då den här bestämningen? vi får börja i teorin. Vad är aktivitet? eller radioaktivitet, hur definierar man det? Jo, det är förändringen i antalet atomer per tidsenhet. Och ju fler atomer man har, desto fler atomer sönderfaller. Så det finns en proportionalitet här som vi kallar lambda. Så vi har en proportionalitet mot antalet atomer. Den kallas även sönderfallskonstanten. Lösningen på den här differentialekvationen är att antalet atomer vid en given tid, är antalet atomer vid en startpunkt gånger ett exponentialuttryck där både sönderfallskonstanten och tiden mellan starttiden, startpunkten och den tiden vi befinner oss på finns med. Men här finns ju inte halveringstiden med. Jo det gör den. Den är nämligen relaterad till sönderfallskonstanten genom att halveringstiden är lika med den naturliga logaritmen av två genom sönderfallskonstanten. Det betyder att om vi kan bestämma antalet atomer vid ett antal tidpunkter så bör vi kunna lista ut vad halveringstiden är. Nu är det ganska svårt att räkna atomer så istället så använder vi det faktum att aktiviteten är proportionell mot antalet atomer vilket betyder att vi i varje läge kan byta ut N mot A och ekvationen får då istället uttrycket A är lika med A0 E upphöjt till minus lambda T och nu ser vi att om vi har mätdata på aktiviteten vid olika tider så kan vi på något sätt räkna ut lambda. Och när vi har lambda kan vi räkna ut halveringstiden. Försök göra detta så ser vi vad vi får. Ja, nu har ni kanske bestämt halveringstiden och har ni gjort det så har ni förmodligen använt en anpassningsprogram, till exempel Excel, för att göra detta. Om man inte har ett anpassningsprogram eller bara kan göra väldigt enkla anpassningar till kurvor så kan vi konstatera att om vi har våran ekvation, den sönderfallsekvationen som vi redan har diskuterat, och tar naturliga logaritmen på detta så får vi att logaritmen för aktiviteten är lika med logaritmen för startaktiviteten minus sönderfallskonstanten på T. Här ser vi att vi nu har en linjär ekvation av ln A mot T. Så om vi alltså samlar våra data i formen av T och ln A och ritar upp dessa så kommer vi alltså att få en kurva på det här sättet som kommer att ha lutningen lambda. Och från den lutningen lambda kan vi sedan enligt tidigare räkna ut vad halveringstiden blev. Och i det här fallet hoppas jag att vi alla har fått en lutning som är i närheten av 6 timmar och det är den karakteristiska halveringstiden för teknetium-99M. En isotop som ofta används inom sjukvården och speciellt då inom diagnostiken. Jag hoppas att ni nu har sett att det är relativt enkelt att bestämma halveringstider för ämnen med lämpliga halveringstider, det vill säga någonstans mellan ett par minuter och upp till kanske någon dag. Men radioaktiva ämnen har ju även många fler halveringstider, det finns ju radioaktiva ämnen med miljontals år som halveringstid, eller millisekunder. Då får man tillämpa helt andra tekniker för ni förstår att sitta och mäta i miljontals år kan ju bli ganska besvärligt. Hoppas att jag har givit någonting och att ni har fått en känsla för hur man med ganska enkla medel kan göra detta.